Det är onsdagen den 1 april 2020. Och det behövs inga aprilskämt för att beskriva det tillstånd som råder i Sverige. Det är, ja, bortom patetiskt skulle man kunna säga. Men ett land har den ledning som det har förtjänat och det befolkningen har förtjänat och där står vi alltså nu. Men utrymmet till förbättringar är alltså i princip oändligt. Och så kommer det naturligtvis att bli därför också. Det kan inte bli värre. Det är så dumt som det någonsin blir. Sverige är ingen isolerad ö som inte påverkas av sin omvärld och det kommer vi att bli varse. Det kan vi vara helt säkra på. Man kan därför börja rätt långt bort ifrån landet geografiskt och se hur vågorna bildas och kommer rullande från långt håll. Det är egentligen bara frågan om vilka tangenter man ska studera när man extrapolerar dem eller drar ut dem i sin längdriktning. Vi kan konstatera då om vi börjar i USA idag. Det här är alltså ett onsdagsmys. Ja, och eh, vi kan konstatera att i USA har man nu kommit fram till att av 700 undersökningar undersökta sådana här FISA-ansökningar, det vill säga avlyssningsansökningar, så var alla 700 felaktiga. Det låter ju lite konstigt kan man tycka men faktum är att det är inte dugg konstigt. Det är faktiskt helt som det måste vara. Därför att det här bygger på att man så att säga från amerikansk sida har bett andra länder eller andra entiteter avlyssna amerikanska medborgare för att sedan där man finner det tillämpligt skicka in en ansökan för att skaffa sig en legal grund för den här avlyssningen. Så enkelt är det. Det är själva fundamentet bakom Five Eyes idag. Det är alltså någon annan som gör så att säga, övergreppet på rättsstaten från början och sen fyller den egna underrättelsetjänsten på och gör det här lagligt. Det är ju inte lagligt, men man försöker göra det lagligt, göra en bild av att det ska vara lagligt i alla fall. Och eh, det här är ju Naturligtvis en avart som handlar om telekominfrastruktur och det är väldigt mycket idag som handlar om telekominfrastruktur skulle man kunna säga. När kineser säger att det här landet är en smitthärd, ett svart hål, som allt det här, när smittan strömmar utifrån, så får man tänka på att det här kan ha dubbla meningar och inte sällan har det också. Vilket vi kommer tillbaka till i slutet på det här. Vi försöker som vanligt knyta ihop det här till en liten säck. Där det har varit en massa påsar. Och så hoppar vi ut en bit från det här och den här verksamheten Q som finns den innehåller en hel del sakligheter och en, del, en hel del yvigheter. Och det kan finnas olika skäl till det. Det behöver vi inte fördjupa oss i. Men vi håller oss till det som är sakligheter och där säger man till exempel att eh, vad heter han? George Soros tar direktiv från P. Vi tror att det har med pirater att göra. Sjörövare eller rövare. Det är egentligen vad vikingarna var en gång i tiden faktiskt. Ni kan som vanligt följa det här på Facebook-sidor och på bloggen karlnorberg.se och på Youtube och så vidare och få mer fördjupning i de här sakerna. Det är alltså så att vikingar en gång det var en sorts sjörövare. Och det här hornen på hjälmarna, det är någonting som man Så att säga nationalromantiken har sett till, tämligen opraktiskt att springa omkring med till sjöss för övrigt. Så Man, man får se det lite ur det perspektivet. Också hjälm för all del alltså, men den där hornen och så vidare. Va? Och eh, vi när vi ändå är till sjöss så lämnar vi, vi lämnar den lilla positionen så när vi är ändå till sjöss för att visa att det går ju trots allt ut på att tjäna en hacka. Så de amerikanska badankerna har driftproblem, de här stora rackarna. Och ja, nu senast så har de ju fått Corona givetvis för att visa att det kanske inte är så där jättebra ur ett smittskydd, smittskyddsperspektiv att ha sådär 5000 man på en och samma båt som inte kommer därifrån. Det blir otroligt krångligt att hantera den här saken. Det förstår alla. Och eh, Dessutom visar det sig nu att toaletterna kostar, ja, om inte miljarder att och laga för det blir stopp i dem hela tiden. Så ja... Och, och de river man ju inte ner hur som helst sådär på en sån här båt. Så det är väldigt svårt att sanera det här överhuvudtaget just nu. Och Man får nästan intrycket av att någon försöker göra ett exempel i de här frågorna just nu. Och det ska man nog inte utesluta att så faktiskt är fallet. Och det är inte kineser, det är inte ryssar och så vidare och så vidare och så vidare. Det är någon annan som gör det här alltså. Ja. Och sen kopplar vi på lite till då, så tar, pratar vi om den här coronahistorien då så visar det sig då att statistik är statistik och förbannad dikt höll jag på att säga, men statistik är statistik och den är oftast målsökande och masserad till oerkännlighet. Och det är naturligtvis att, ja, är det så att människor som dör, kan ju dö av en eller annan orsak men ändå har corona, då hamnar de i definitivt i den statistiken, bland coronadöda i alla fall, det är helt säkert. Och då kan man se att målgruppen för den här statistiken då till exempel den största riskgruppen i Italien då den har ju klarat sig väldigt bra, så att säga underlaget för att skapa fler dödsfall än i normalt. normala fall. Det var otroligt god i år då och man kan väl tänka sig att det har någonting med utfallet av det här att göra. Därmed inte sagt att det här är ofarligt och det lägger vi inga aspekter på. Vi säger bara att de omgivande förutsättningarna ser lite annorlunda ut än vad många människor faktiskt har uppfattat det som. Sen kommer det naturligtvis fullt med vågade, folk som helt plötsligt vågar lansera teorier och annat. Och det är ju lite gulligt i alla fall att folk försöker ge sken av vad de kan tänka själva. Speciellt när de uppmanar andra att göra det. Det är lite sött faktiskt. Vi kan väl konstatera i alla fall då att det här används helt garanterat och ovillkorligt som en täckmantel för att täcka över det ekonomiska haverit som det här systemet upplever på grund av överskuldsättning som i sin tur består, eller beror på att betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Det är inte svårare än så och nu är systemet skuldmättat. Och det här får en massa konstiga konsekvenser i alla de här sammanhangen. och Till exempel ett då är klimatfrågan. och Helt plötsligt kommer en massa analyser när då drivmedelspriserna går ner. Det är så att Dieselpriserna går inte ner lika mycket som bensinpriserna och man försöker se på olika vidlyftiga förklaringar till vad det här kan tänkas bero på. Vi kan säga så att det beror i alla fall inte på att om priset på råolja går ner så dricker dieselmotorer mer bränsle. Det är inte så det är. Även om en del kanske försöker göra gällande det är på så vis. Så är det alltså inte. Och eh, vi kan väl vidare då konstatera att Sputnik är ett dåligt organ att lyssna på enligt alla västerländska medier lustigt nog. Men man pratar ofta om Huawei och vad Huawei gör och inte gör. Där kan vi lätt konstatera att det finns Huawei i systemet? så är det svårt för Ericsson att bedriva den avlyssning som man har gjort hela tiden. Det är ju trots allt någon som har stått för hårdvaran hela tiden under den gångtid som har varit. Det är någon som har stått för hårdvaran där och så att säga sett till att den här avlyssningen som har skett är möjlig. Och det är alltså inte Huawei, det är någon annan. Är det. Börje Ekholm hade presskonferens igår och han sa vi ser ingen framför oss. Huawei hade också en presskonferens igår och sa att vi tänker inte, eller rättare sagt kinesiska staten sa att de tänker inte se på när Huawei blir styckat på skärbrädan. Så kan man säga om man vill vara lite målande. Någon annan kommer med all säkerhet att bli styckad vad det lider den som finns redan i så många länder. För det är inte Börje Ekholm att tala om nämligen. Han talar glatt om hur det förhåller sig i det sammanhanget. Och då säger då kinesiska staten också så här och det säger Huawei också att när en gång Pandoras ask öppnas så kommer det bli förödande kedjeffekter på det globala ekosystemet i de här sammanhangen. Huawei kommer inte bli den enda part som kommer att bli förstörd. Man kan väl läsa det lite som man tycker passar och sen får man tänka efter vad det egentligen kan tänkas innebära. Det är naturligtvis så att det är väldigt många länder nu som tycker att Ericsson kanske kan ha hållit på lite grann, eventuellt, möjligen. Och de är väl kanske inte sådär jättebenägna att låta det här fortsätta. och De flesta länder faktiskt nu, i alla fall de stora länderna, börjar så att säga räkta in sin målsökning på där problemet hör hemma. Och svenska politiker försöker alltmer fåfängt och sprattla och försöker låtsas som att allt är som vanligt. Det är inte som vanligt, inte på något sätt. I Dagens Nyheter går man idag ut med att medborgarlön, det är en checkgrej för 10 000 spänn i månaden till perskaft då. Och ja, vad ska man säga om den saken? Det är väl... Ja, det är skulder i alla fall då säger man och då ska vi skuldsätta någon och var ska de här Tillgångarna är andra det som kallas för tillgångar, var ska de hamna? Ja, det blir den här länder of last resort som vi har pratat om då. Den så att säga slutliga ansvarstagaren för värdet på skulden. Och ja, det som sagt, vi har sagt lösningen är väl att lägga alla finansiella tillgångar på jorden i centralbankerna. Får vi se om det fungerar med de finansiella marknaderna. Det är inte helt säkert att det gör det. Kanske nästan inte alls. Oh ja, Men man kan hålla på så här och tramsa hur länge som helst. Det blir bara mer och mer löjeväckande. Och människor förstår faktiskt att det här börjar bli lite tramsigt. Och Vi har hållit igång de här sagorna i evigheter för att försöka få folk att begripa det här och det går mycket bättre hela tiden. Det börjar gå riktigt, riktigt snabbt. Och... Eh, det är naturligtvis trevligt att se att människor förstår det här, men det är fortfarande väldigt, väldigt många som inte förstår det här och som behöver få en informationsmässigt hjälpande hand i rätt riktning. Och det ansvaret ligger på oss själva att se till. Så det är naturligtvis tacksamt när ni hjälper till och delar den här typen av information. Det är tacksamt när ni stödjer oss på Patreon och på Swish hela tiden. Det är mycket, mycket värdefullt att vi håller igång den här upplysningen. Och Det är viktigt att vi håller oss sakliga så att det inte finns en massa ja, tvetydigheter som går att ta på. Det ska vara klanderfritt vidare Vi håller oss på den sakliga grunden och där står vi ganska stadigt. Den här situationen i Sverige idag, det liknar någon som försöker åka rullskridskor på hal is. Det är ett jävla sprattlande och det sprattlas hit och dit och det hjälper ingenting. Faktiskt. Vi tror att den här veckan kommer att bli mer dramatisk än den föregående. Häpnadsväckande nog. Och eh, någonstans i det här så kommer det en brytpunkt och det här kommer gå väldigt, väldigt fort. Den här nedstängningen som man pratar så glatt om angående det ska gripas pedofiler eller massarresteras, den kan vi avliva på en gång. Därför att är det så att det ska gripas massa pedofiler, då finns det en massa utredningar och ur ett utredningsperspektiv är det inte särskilt tillämpligt att halva jorden vet om att det ska ske sådana här arresteringar. Det innebär att utredningarna och i amerikanska fall då, så innebär det att de här förhandlingarna mellan åklagarsidan och den så säga, misstänkte, de är avslutade när det gäller då så att säga, åtals eftergifter. Och Så kan det inte vara möjligt att det är bara, det är alldeles för mycket. Det finns inte liksom på en karta ens. Däremot så kan man tänka sig att det kommer ju bli möjligen då någon, ja, någon större händelse där det här kommer att gå ner sig ett tag, därför att man behöver så att säga, justera hårdvaran i transmissionen i nätet alltså. Det, det, det är väl absolut möjligt men man kan ju också livet föreställa sig att det är ju ingen som tjänar liksom på den här svarta tystnaden när tidningarna och tv-kanaler kanske då får göra som de vill för de är ju kontrollerade av den djupa staten sedan länge. Så det är liksom inget plus utan det är bara i så fall kan tänka sig det skulle vara det mest önskvärda, det är ju att man har en glidande övergång. så att säga, Okej, det blir en nedstängning här, en nedstängning där och så vidare. Och, så där. och sen glider man över det här. Och lyckas ha nätet öppet i alla fall. Det vore naturligtvis det mest smakfulla och mest lämpliga och skapa minst friktion. Det är alltså inte så heller att Donald Trump hystar in triljoner dollar i stödåtgärder för att han tror att det här är jättebra. Och när då den här miljörörelsen håller på nu, så ska vi tänka på en sak också. Att all den stund de gör en analys utifrån prisbilden på olja, så är prisbilden skapad på det viset. Alltså prisbildningen alltså Den är skapad utifrån dollarn som denomineringsinstrument eller verktyg. Alltså att det värdesätts i dollar. Ja. Och är dollarn i sig, odefinierad i värde eller svår att definiera värde, eller kanske inte alls har något värde rent utav. Då blir ju själva analysen i bakändan på det, den blir ju helt uppåt väggarna. Det går liksom inte att Donald Trump stoppar i triljoner med dollar i bakändan och sen förändras inte... och så säger man att oljan kostar lika mycket. Kostar den mer eller mindre? Det här måste man tänka efter på innan man öppnar munnen eller låta fingrarna löpa över tangentbordet före tanken. Det är liksom inte bara att säga sådär hur som helst. Som många tycks göra och där kanske man kan säga att miljörörelsen har lite att ta igen. alltså. Det är så. Det här är alltså styrverktyg vi pratar om och det är alldeles uppenbart nu. Det är ju ingen som vet egentligen vad dollarn är värd med avseende på hur man expanderar penningmängden just nu. Det är ju helt omöjligt. Det man kan säga helt säkert, det är ju att man försöker frångå petrodollarn i det här läget och att det måste uppenbarligen ske i samverkan mellan Ryssland, Saudiarabien, Kina. Det bara är så, det kan inte liksom vara på något annat sätt. Och USA givetvis då. De är också med i det här. och det, det, det finns inget annat, helt enkelt. Det här är inte så svårt om man förstår ungefär vilka hållpunkter man ska hålla sig till. Och ja, vi tror väl att det här blir en intressant vecka och vi hoppas att ni delar det här så mycket ni kan. Så står vi väl på så mycket det går och kommer det mer så ja, då kör vi på kort varsel helt enkelt. Okej, okay, dela.